Den 27 november är det dags igen. Då öppnas portarna till vårt välbesökta julbord. Varje dag fram till julafton kan du njuta av jullunch eller julmiddag mitt i de historiska omgivningarna i Gamla Uppsala. Julbordet dignar av maträtter, desserter och julgodis. Och på fredagar och lördagar bjuds det även på julunderhållning. Varmt välkommen till julbord på Odinsborg.